Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video av mina sprillans nya, gamla och icke-minära prenumeranter. Jag tänkte testa på något nytt här på kanalen som jag aldrig har gjort innan. Nämligen göra en produktrecension på en produkt, nämligen en ringlight. Eller vad som heter LEDGO LGR 320. Jag tänkte gå igenom lampans specifikationer och spesar. Och hur vi visar hur den kommer paketera när du köper den. Och lite. Så jag tänker att vi sätter igång med en gång. Det är ju inte mycket att dra ut på det här är det. Så här ser väskan ut som ringlighten kommer in när du packar upp den i förpackningen. Så ligger allting som ingår i ringlighten här. Och det här är även en jättebra förvaringsväska. Där du inte bara har den när du får den. Utan du kan förvara den även här när du inte använder den. Det är en riktigt bra förvaringsväska. Man öppnar väskan på de här dragkedjorna gör man. Det tycker jag. Oj, jag råkade pissa. Det är lite öppning kan jag tycka, men vi plockar väl det första grejen. Första grejen som är den här kabeln. Den här kabeln använder man för att ansluta lampan till ett vägguttag så den kan få ström, gör man. Får gräva in i väskan. Här är en 15 watt AC-adapter. Man kopplar ihop själva strömsladden med AC-adaptern så här och sen kopplar man in den i väggen för att få ström. För den måste omvandla växelströmmen som kommer från vägguttaget till likström. För den här produkten endast har likström kan den göra. Så då hjälper AC-adaptern till att omvandla växelströmmen till likström. Så det är till för det. Så där alla kära tittare, nu är det dags att gå vidare till nästa grej, nämligen hjärtat av hjärtat, nämligen själva ringlighten själv. Så jag får ta ut den här och lägga den här så ni kan se. Nu kanske allt annat åker med, för det finns några andra grejer där. Jag kommer inte prata så mycket om lampans spesar eller funktioner nu, då jag kommer göra det sen. Ni som är lite mer tekniskt intresserade av lampans specifikationer får vänta lite till senare i videon då jag kommer gå in på detta. Eller hoppa via tidsstämplarna som finns nere i beskrivningen. Så där alla kära tittare, nu har ni fått se själva hjärtat av väskan. Men nu tänker jag att ni ska få se lite tillbehör som ingår när man köper den. Så vi börjar väl med den här, en slider för att montera kameran. Kan visa hur det fungerar. Genom att stoppa i den här sliden i de här två hålen och sedan kan du justera sliden genom att skjuta fram den eller bak den för att få den exakta rätta positioneringen. Sen skruvar du åt sliden här. Sen kan du skruva på eller ansluta en kamera här. Men nu lägger vi ner den här och går till nästa. Det här är även en lite fiffig grej, även om det är en liten grej. Vad heter det? Skulle du montera, vad heter det, till exempel lampan på ett belysningsstativ som inte har kul huvud eller videohuvud. Så kommer du ändå få en böjbar funktion i själva, på själva lampan så du kan böja den hur du vill. Eftersom det här fungerar typ som kul huvud eller videohuvud genom att det finns böjbar, genom att det finns flex eller böjbar funktion. Jag börjar med att montera själva fästanordningen som jag visade, den där böjbara grejen, ni vet så den går på ett belysningsstativ. Sen sätter han på dem på den här piggen ovanför belysningsstativet. Nu är det dags att montera kameran via sliden inuti ringlighten så han kan köra på det. Så där är enkelt, man bara skjuter in, skruvar bara på kommer vi 1-4 gängen och skjuter in sliden och sen skruvar man upp på den där skruven där. Superenkelt är det. Nu är vi framme vid det som en del av er kanske hatar och en del av er har väntat länge på, nämligen lampans specifika spesar. Den här lampan är på Cyberfoto och det är inget samarbete. Jag väljer att nämna Cyberfoto ändå, för de är som ett fantastiskt företag och har ställt upp så mycket och har en fantastisk kundtjänst som alltid ställer upp och jättesnabba leveranser och till relativt bra priser med. Så därför tycker jag de är värda en stor jädra shoutout. Har ni inte testat att handla på Cyberfoto så tycker jag ni borde klicka på länken nedan, gå in på deras hemsida och beställa någonting. Så vi börjar väl här då en on-off-knapp. Här har vi en USB-A-port, output. Det är till exempel om man vill strömföra
försörja en glassmaskin eller strömförsörja någonting via lampan. Då har vi en vanlig DC-kontakt för ström. Det här är bara en vanlig strömkontakt. Så kallad DC-kontakt, det vet man de flesta vad det är. Ställer du nämligen in ljusstyrkan för lampan. Du kan ställa in ljusstyrkan helt steglös ända upp till 2196 lumens eller ungefär där någonstans. Så du kan ställa in den helt steglös, brända den och ratten går mjukt och skönt. Sen ställer du in Kelvin-temperaturen på den här lampan mellan varmt och kallt. Nej, 5600 går det till. Och förlåt, men det är riktigt bra. Man får brett spektrum av färger, olika färgtemperaturer att välja mellan. Vilket är bra för man vill matcha andra ljusare. Eller det är bilden. Så jag har bara bra att säga om den här lampan. Den har fantastisk design. Den är lättförståelig och allting sitter på sin plats. Det var väl det. Så det är alla kära tittare, nu har jag äntligen gjort klart min recension av LEDGO LGR 320. Har jag äntligen gjort och jag hoppas att ni tyckte den var bra. Det kanske är långt från det jag brukar göra, för jag brukar mest underhålla och göra utmaningar. Men jag tyckte det var roligt att testa något här. Jag köpte den här ringlighten på Cyberfoto för en och en halv månad sedan. Och från allra första början var det inte tänkt att göra en video, men sen pratade jag med dem på Cyberfoto och fick så mycket hjälp. De var så jäkla trevliga. Sen när jag fick hem den så presterade den långt över mina förväntningar. Jag blev så nöjd så då tänkte jag då kanske jag ändå ska göra en produktrecension. Så för andra som också är intresserade av att skapa videor och innehåll till sociala medier får reda på den här och kanske vill köpa den. Kanske ni vill när ni ser hur fantastiskt den är. Så jag tror att detta var allt för mig denna gång. Då syns vi nästa söndag 15:30. Nu ska jag gå och vila för att jag tog fan musten av mig. Hejdå!